och lämnar ljud och bild till åklagaren. Varsågod. Ja, Sara, jag tänkte först fråga dig vad du jobbar med och vad du har haft för roll i det här ärendet som är aktuellt nu. Jag jobbar som polis i yttre tjänst och i det här ärendet har jag varit spanare. Och du har gjort iakttagelser här den 1 augusti, så vitt jag har förstått det hela. Och skulle du kunna berätta vad du har gjort för egna iakttagelser den här dagen? Den 1 augusti så mina egna iakttagelser som jag gjorde var ju att jag befann mig i Fruängen. Och sen så fick jag ju reda på av mina kollegor att de här två personerna då, Henok och Ernesto, hade tagit sig till en bil. Så hade de lämnat upp i ett skogsområde. Och sen så åker jag då inne på, nu ska vi se här, nu har jag tappat namnet på den vägen, men jag vet att jag skriver det i mitt PM. Och då passerar ju jag dem. Och ser att de då är på väg tillbaka in mot skogsområdet. Och hur är de klädda då vid den här tidpunkten? De är i varje fall sommarklädda. De har på sig någon t-shirt och något sånt där. Just nu vågar jag inte säga exakt vilka liksom färger och sådär. Men de är ju, det är ju en varm sommardag liksom, så de är ju sommarklädda. Ja, det är ingen klädsel som man reagerar på i alla fall vid det här tillfället. Nej. Tänkte också bara fråga, vad var klockan när du gjorde den här iakttagelsen? Klockan var 15.30. 15.30, för det står nämligen 15.13 i något PM här. Jag vill bara klargöra vilket som är rätt, så att säga. Ja, jag tror det har blivit något fel i det PM:et där. För jag gjorde ett kompletterande PM där att klockan är 15.30. Jag filmade ju även vid det här tillfället och då kan man liksom se i grundfilmen från om att det är klockan är 15.30. Klockan är 15.30. Okej. Ja. Tack, då har inte jag någon mer fråga till dig. Kanske ingen annan har heller. Nej, inte så. Då var det klart för din.